sakframställan så kommer jag gå igenom Iljas positionering i målet. Och jag kommer mejla in den här presentationen till rätten och åklagaren efter mitt anförande. Utmärkt. Iljas förnekar brott, såväl första som andrahandspåståendet. Vad gäller hans positionering så har Iljas inte självständigt eller tillsammans och i samråd med Matai, Sharaf eller med annan eller andra gärningsmän försökt beröva målsägarna livet. Iljas har inte varit delaktig i en gemensam brottsplan och han har inte deltagit vid något planeringsmöte. Iljas har inte varit på brottsplatsen, det vill säga Bräckninggatan 8-12. Han har inte lurat målsägarna till platsen eller befunnit sig med målsägarna på brottsplatsen där skottlossningen äger rum. Han vidgår att han har varit i Vällingby centrum vid tillfället för gärningen. Iljas har dock saknat all kännedom om att målsägaren befann sig på platsen. Det vill säga Vällingby. Och här har jag en kartbild på jag har tyvärr inte lyckats få till den bättre än så här, men där är själva Bräckninggatan 8, det är så som jag uppfattar där det har börjat själva skjutningarna vid vändplanet där i närheten. Och där Iljas har befunnit sig vid är i centrum, det vill säga i O'Larrys Vällingby, när anslutningen är där. Om ni kommer ihåg den filmen som åklagaren visade upp så såg man att bilen hade kört in i en tunnel och sen så blir det stopp där vid trappor. Och efter trappan man kommer upp, då kommer man upp vid torget och i anslutning till det så ligger O'Larrys vid hörnet där. Där har Iljas befunnit sig och ni kommer höra honom närmare om det i sitt förhör, vad han gjorde där. Och den här platsen, Vällingby, det är centrum och O'Larrys är en ställe som Iljas tillsammans med vänner har befunnit sig under sommaren och hösten 2020. Det var inget ovanligt att han befann sig på den platsen. Och det tar ungefär cirka 3 minuters promenad från där själva skottlossningen ägde rum till den plats där Iljas befann sig. Han kommer närmare berätta om sina iakttagelser den aktuella dagen i sitt förhör. Iljas har ingen koppling till vare sig Norsborgsnätverket eller Mejnätverket. Vad gäller de åtalare som är i målet så känner han inte någon av dem förutom Sharaf. Iljas har ingen tillhörighet till FLG. Han har dock bekanta som polisen kopplar till FLG. Och det är något som jag vill att rätten tar med sig i det här att det finns ingenting i utredningsmaterialet som visar på att Iljas haft någon form av kontakt, vare sig muntligen eller skriftligen, via chattar eller sociala medier med någon från det påstådda Norsborgsnätverket som, om man uppfattar åklagaren, ska vara beställaren till den här skjutningen. Och det finns inte heller någonting i målet att Iljas har haft kontakt med målsägande sidan, vare sig skriftligen, muntligen eller någon annan form av kommunikation med målsägande sidan. Vad gäller Iljas och smeknamn så vidgår Iljas att han av vissa kallar honom för Ace. Vad han också vill lyfta fram dock att Ace är ett vanligt förnamn i förorten. Och det framgår också även i den här utredningen att det finns en annan person som också kallas Ace. Som är inlagd som kontakt i Rubens telefon och den personen, nationaltalet Neo Mariam, är inte Ace. Så att det finns det här namnet inte ovanligt att dyka upp. Och här vill försvaret visa på att även här förundersökningen finns en annan person som kallas Ace. Vad gäller påstådda telefonen 4626 så är det försvarets uppfattning att av den brukaranalysen slås det fast. Det vill säga att telefonnumret brukas av flera olika individer inom samma vänskapskrets.
Och det framgår på tilläggsprotokollet sida 93 till protokoll 2. Och det menar jag är ostridigt att det är så. Det framgår också på materialet i telefonen att det är flera olika som har haft den. Men åklagaren eller utredningssidan menar att under den här aktuella perioden mellan 3 och 8 september så är det enbart Ilja som har använt den här telefonen. Och försvaret menar att det finns uppgifter att även under den här tiden att det finns andra potentiella brukare som har använt den här 4626-telefonen. Och det framgår bland annat den aktuella dagen för skjutningen, den 7 september. Så har polisen gjort en tömning på masterna på telefonen som har varit i Vällingby centrum och framförallt den här telefonen då. Och då ser de att det har ringts samtal från 4626-telefonen klockan 22.44 och klockan 22.48 den 7 september. Och det samtalet gick till ett hotell, Brunnby hotell. Och på det, då har utredningen kollat, är det någon som har bokat det här hotellet? Och där har de kommit fram till att samtal som sker då från Vällingby den här tiden med den här telefonen är det en person som heter Adam Al-Ghurey som är inbokad på det här hotellet. Och utredningen har givetvis kollat upp den här uppgiften och kollat på övervakningsfilmer från den här, för det här hotellet. Och där framgår det då att Adam Al-Ghurey och Abdelrazak Ulul Yusuf anländer till hotellet 01.26. Och från ljudupptagningar från övervakningsfilmen så går det att höra att Adam säger till hotellreceptionisten att det är han som har bokat rummet under kvällen. Och det stämmer överens med den bastömningen att det är en person som har bokat hotell från den här tiden. Och det framgår på huvudprotokollet sida 221. Vad gäller Skychattarna så har ju åklagaren under flera dagar grundligt och noggrant gått igenom de här chattarna. Och jag kan bara konstatera att Ilyas har inte brukat någon sån telefon, Sky-telefon. Ilyas omnämns inte i Skychattarna överhuvudtaget. Namnet Ace omnämns i Skychattarna, men det är ett sammanhang. Dock inte något sammanhang som gäller den här gärningen eller planeringen eller utförandet av den här händelsen som skedde den 7 september. Utan det är något helt annat där namnet Ace förekommer. Och något som jag vill att rätten bär med sig och som jag också säkert har observerat under den genomgången. Så vid de chattarna så nämns namn på personer som polisen påstås tillhöra FLG. Men det nämns inte vid ett enda tillfälle Ilyas eller Ace namn i de sammanhangen, de här chattarna som vi har gått igenom. Och slutligen ett exempel som jag har på det påstådda mötet den 7 september 2020. Där är Ilyas position att han inte varit med på något möte överhuvudtaget. Och här så framgår det av den chatten som åklagaren påstår bland annat att Adonai ska ha brukat den. Och jag tänker bara läsa igenom det högst upp det som är Adonai. Och där står det, det ska träffa oss nu på dagen och säga allt live så man förstår helt. Och sen så är det några andra som pratar och så kommer Adonai igen som jag tänkte läsa upp. Och då står det, Hanad, jag tror, Dandana och en till nymuckas, muckad. Och sen om man läser längre ner på den så är nymuckad. Och det här är givetvis intressant att om man har åklagaren tes att det skulle ha varit ett möte den 7 september. Och det är åklagaren och utredningen försökt reda ut på, har Ilyas nyligen muckat från fängelse? Eller har han släppts från någon häktning? Och då har man kontaktat kriminalvården och det framgår på tilläggsprotokollet sida 3, 363. Att Ilyas, att det inte finns någon träff på honom, det vill säga han har inte varit frihetsberövad, vare sig häktning eller fängelsestraff. Däremot så finns det andra personer som är nyligen frihetsberövade. Och det var det som jag tänkte säga i sak. Och tack. Tack.